Hej, välkommen tillbaka igen Ränta och amortering det är den som jag ska gå igenom idag. Vill du hänga med så kom, öppna din bok 119 sidan 119 och det finns också i 120. Eh, det är väldigt litet eh, avsnitt i boken Matte 1a Men kanske om du kommer att fortsätta läsa ekonomi eller någonting sånt eh, Handels på högskolan så kanske du kommer att ja, se mer om ränta och amortering. I så fall, eh, innan vi, eh, vi räknade andelen är lika med eh, delen av det hela. Det är den som vi räknade innan. Men nu ska vi titta på när vi pratar om ränta det finns olika ord som vi kommer, begrepp som vi kommer att se här. Till exempel vi pratar om räntesatsen. Och vi pratar om ränta. Och vi kommer att prata om lån eller kapital. Okay. Vad är skillnaden mellan lån och kapital? lån, om det är jag som ska låna pengar från banken då har jag lån. Men om det är jag som lånar ut pengar till banken då har jag kapital. Det är många rika människor. Det är de som lånar ut pengar till banken istället. Vi eller några av oss eller många, de flesta av oss som är inte så rika, vad vi gör vi lånar pengar från banken till exempel att köpa hus. Men den här räntesatsen, förut heter den andelen, alltså den här i procent, hela tiden. Räntesatsen är i procent. Om den säger ingenting, det ska vara år. Okay? Räntan är per år hela tiden. Men om de säger att det är per månad eller per dag så får det vara. Men om den säger ingenting, det måste vara per år. Sen räntan är ju den delen som vi har gått igenom innan. Och sen lånkapital är ju hela. Det är den som vi, du kommer att lära dig. Men för att räkna äh, ränta är samma sak som att räkna he delen. Förut så gjorde vi delen, äh, hela där och sen har vi andelen där. Så för att räkna delen multiplicerade vi, vi multiplicerar det andelen med det hela. Och det är det som vi ska göra här. Okay. Till exempel den här. Här nu då. Familjen Hassan har ett villalån på 300 000 kronor med 6,5%. Den är väldigt dyr. Hur stor är räntekostnaden per år? Så vi ska titta på ränta. Det ska vara Räntesatsen, just, yeah. Så det ska vara för att räkna ränta. <laughs> ränta eller delen är lika med räntesatsen. ränte. Multiplicera med eh, Lån eller kapital den som vi ska titta här. Så vi har ränt räntan, är ju räntesatsen, det är ju 6,5. Alltså 6,5 hundradelar Multiplicera med samma sak som vi har gjort innan antingen vi använder bråktal eller decimaltal. Vill du göra den till 0,065 det är också okej. Okay. Multiplicera med 300 000, alltså lån. Så har vi 100 där, har vi 100 där. 1.00 där. Så om vi räknar den så har vi 6.5 multiplicerat med 3000. 6.5 multiplicerat med 3000. Och då har vi 195 000 kronor per år. Men om det är för varje månad så har vi 195 000 Dividera med 12. Vi har 12 månader i Sverige. Så dividera med 12. Så är det 1625 kronor per månad måste familjen Hassan betala per månad. Det är väldigt dyrt. Det är bara 300 000. 1625 per månad. Okej, okay. Villa Lön just nu ligger på 1,90 till 2,1 så den här är väldigt dyr om man ser så. Okej. Okay. Nu ska vi titta på eh, vad heter den, amortering. Vad är amortering? Många elever är ju vana att eh, höra delbetalning. Amortering är delbetalning på, på något sätt också men det det är amortering, är ju allting som ingår där, inte bara eh, ränta. Det ska amortera även räntekostnaden. Så ser, till exempel Lisa har lånat 200 000 kronor mot 9% ränta, vad det är den var och igen. Lånet ska amorteras eller betalas tillbaka på 40 år. Lisa har valt rak amortering, det betyder att lånet minskar med samma belopp varje år. Så, så till exempel år 1 nu då. År 1. Lånet är fortfarande 200 000 Multiplicerat med 0,9. 09 menade jag. Om vi skulle använda äh, vad heter den, förändringsfaktor 1,09. Så vet vi att han måste betala. Hon måste betala. Eh, då har vi 200.000 för, för ränta då 200 000 eh, Nej, 0,09. Jag ska ta bort 1,09 där. 0,09. Vi använder 0,09. 200 000 Multiplicera med 0.09 Det där är det Där är räntan för första året. Men om vi skulle titta att hon ska betala också lånet inte bara räntan. Hur mycket betalar hon per år? Hon ska betala det i 40 år så har vi 20.000 dividerat med 4 så har vi 5 000 kronor per år. Så för första året hon måste betala 18.000 adderat med 5000 då är det 23.000 hon måste betala första året. År 2 då blir det annan därför att hon betalade 5000 där. Så den som är kvar vi ska ta bort från 200 000, 5 5000 då. Så har vi 195 000. Multiplicera vi 0,09 Så har vi 0,09 fortfarande så har vi 17 000. 550 kronor. Så andra året måste hon betala 17 550 plus 5000. Då har vi 22 550 kronor. Tredje året, år tre då, då är det lånet har minskat igen med 5000 så det är det 000, 000 kvar. Att multiplicera med 0,09 så har vi 19000. 190 000, inte 19 000, 190 000 Multiplicera med 0,09 Så är det 17 100 kronor. Så den Lisa måste betala är 17 100. Och där med 5000. Då är det

multiplicerar med 0,09. 0,09. Så får jag 166... Nej, 650. Så den som Lisa ska betala är 16, 650. Addera med 5000. Då blir det 21, 650. Som du ser nu, då fortsätter den till 40 år som du ser nu är att det blir jättedyrt första början lite, lite mindre, ännu mindre. Så när det är år 40 år 40 det är bara lite kvar. Det är den som är bra med amortering. Det är många som har lån men de amorterar inte så de har jättehöga räntor hela tiden. Men här som du ser är att räntorna blir mindre och mindre också. Därför att man amorterar. Så någon gång om du ska låna Det är bra om du ska amortera. Okej. Okay? Och den här handlar om ränta och amortering. Som sagt det är bara så alltså lite del av det här kapitlet. Men det är viktigt att du vet vad det handlar om. Och om du känner dig redo så går du till sidan Yeah, 119 till 120 och 50 till 73 till 50 79. Yeah, de uppgifterna som handlar om ränta och amortering. Det är mycket att göra med amortering men de är inte så svåra att göra. Det är bara böcket Okej okay? och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. hej då